Kör simpel gol, placeringen. Sist vi körde, så fort han öppnar garden kliver jag över med främre knät. Okej? Okay? Idag ska jag nästan samma, fast vi kliver över med bakre knät. Så. Jag börjar slå så han öppnar upp garden. Här, spelar hur han öppnar. Så fort han öppnar, kliver in med mitt högra knä. Precis som förra gången kliver jag inte förbi helt än. Jag kliver förbi här först. Så jag har bra balans. Ut med det här benet. Direkt. Armhuvudkoppling. Den här handflatan ner, den här över. Inga tummar. Och bara pressa ner. Bara dra den förbi. Och direkt någon skit på höften. Ja, jättesimpelt. Det funkar. Slå för att öppna. Så fort han öppnar. Här. Här. Kliv förbi. Det här benet går bara ut hit. Här. Med en bra balans. Koppla. Tryck. Kompetensen är att jag